Ja, så tar du ett djupt andetag och blåser. Joakim Vanås. Ja, du är ute i friheten igen. Nej, Vanås. Nej, var det inte du som sköt din egen flickvän för några år sedan? Ja, men det där är länge sedan nu. Ja, just det. Det är ju du. Sköt alltså din egen flickvän. Ja, men det var ett vådaskott. Det var ett stort misstag, okej? Okay? Ett misstag? Jag hoppas du håller dig ifrån sånt i framtiden. Det är klart det gör. Jag avtjänar mitt straff, eller hur? Du har ju inte ens skattemärke på bilen. Nej, den är helt ny. Ja, var har du fått pengar ifrån att köpa den där då? Du har inte vapen eller narkotika i bilen. Men jag har ju lagt ner allt det där. Ja, men det är inte länge sedan du kom ut. Det tar sen nu. Kan jag få mitt körkort? Kan jag få mitt körkort? Nu tar det lugnt nu. Glasen för fan. Visa nu vad du tränat på. Visa vad du går för. Kom igen. Stocka tillbaka. Packa tillbaka lugnt. Backa!